De ljudet så. Nu har jag ljud också. Nu är vi igång. Härligt. Ja, du har fan 11 spelare igen. Jajamän. Med klena men starka. Så. Klena men starka. Segbivade jävlar. Fan, jag är ju 3 som är skadade. Ja, så sen köpte jag igen. Så att jag har, vad, jag har 9 på plan. Usch. Det här kommer inte gå bra. Nej. Inbjuden? Ja. Yes. 30 cash? Vad fan har du pengar? Ja. Borde inte jag få massa pengar för att ditt team är värt mer än mitt? You have 0. Opponent has 30,000. No petty cash. Go to inbjuden. Mm-hmm. Fan, det måste jag kolla ut. Ja, jag med. Varenda en faktiskt. Vi får se, någon av oss vänder på den. Någon av oss kommer att vinna en kväll. Du har inte råd med någonting ändå, du får inget för 30 000. Nej. Jag tror 50 som minimum. Det har jag inte fan om jag får starta. Det är inte bara röda krysset där uppe i högra hörnet eller? Titta. Jaha, det är så. Nej, vänta, jag fick 2 mercenaries. Kolla! För att du har fler, ja men då så. Det kommer ju gå bra. Du ska få så mycket pis. Jag var high and mighty elf. Det är riktigt allvarlig kväll. Hatmatch. Dark side will triumph. Du är hemma också, jävlar. Är det hemma match för mig? Yeah. Ja. Jag vet inte vad det är för skillnad i och för sig, men det låter väl bra. Oh, kolla. Hur gammal kom han? Welcome to this magnificent state, which is hosting this fascinating account. Brutality, underhand tricks, and plenty of hemoglobin are on the program. And I'm happy to be sharing the spectacle with Bob Bifford, our expert summarizer. Greetings to all of you out there. A quick glance at the player stats, and you soon realize that these two teams are years apart. Hur vet man vilka som är mercenaries för mig? Och så numren 13 och 14, det är långt för mycket. Ja, hur ser du då? Mm.
The Referees Guild has decided to hire a bodyguard for each game. Another brilliant idea. And just how effective will one bodyguard be against a stadium full of supporters? True. Could be a bit one-sided. Charge! Don't hit me! Don't hit me! I'm sorry. That's an old reflex. I'm hearing the starting whistle. Yeah, I'm like, sorry, Jonas. Jaha, då är det frågan där. What happens when a pro crosses an amateur? Yes, splotch. Yes. Mm-hmm. There was a time when the Colleges of Magic hadn't yet ruled on limiting wizard assistance to teams. Who could forget the infamous 2472 Quagmire incident, when rampant spellcasting caused the entire Bright Crusader Stadium to sink into the earth? Nobody could forget that. People were blinded for miles around the stadium. Right in the face. The other guy couldn't dodge that one. Okej. Sen då. Och sen då. För alla som kan se. De som kollar på streamen. Just det. Ah, ja. Djupledare. Jag ser någon. Blood Bowl is reputedly the toughest of all sports. So they say. But it really only comes down to taking a few hits. Nu gör jag i och för sig lite av en chansning här. Men vad fan, det måste ju inte roligt. Eller hur? Tvåa borde hon fan klara av. Jajamän. Vilken tvåa igen. Good job there. From a pair of safe hands. Så snyggt. Alla små pass. Nice flying pass. Bravo. What the fuck? What fit? Oh yes. What style? What perfection? What a hammer blow. Looks like the apothecary is healing the players. It's why magic is banned for healing. Flames cauterize well, but they do leave a mark. So they stick to tried and trusted methods. Hmm.
look, Bob, they're almost too proud to get their outfits dirty. Still, they achieve the impossible at times, Jim. What's so difficult throwing a ball? I want to see more action. En etta. Pusher me in there. Nice left punch, right on the nose. Sure was, Jim. It's broken now. Building in turnover när du failar din catch. Okay. Fan, då ligger bollen bara där. Fail. Clean take out there. Can't. Nothing to say. And I don't have any remark to add, my friend. You remember the Blood Bowl final between the Dark Side Cowboys and the Chaos All-Stars, Bob? Oh, who doesn't, Jim? Maybe the Chaos players that got turned into slugs by illegal magic. Oh, yeah. He checked that move. Made him look stupid, you mean? Sure. Run for it. Mycket bra. Jag ska på något sätt försöka tänka till lite här då. Did you hear about the Evil Gits? The team that is made up of a mix of evil players? Their fans won the most evil supporters of the year award. Fully merited from what I've seen. Ja, det är fan svårt att lära mig det här. Alltså. Okej. Nu gör vi lite sådana här roliga grejer. Tråkigt.
The High Elf throwers are said to be the best throwers to grace the Blood Bowl pitch. Apparently they start at a very early age, as young as 70 years old. So, how come it takes them so long to become a full-fledged Blood Bowl player? Well, Jim, to successfully pass their trials, they must perfect their air duels. Ah, that explains why so many of them never make it to the big game. Well, that's one with a good reason to go see the apothecary. Yep, looks like he's gonna need a good one. Stronger M, alltså. Den för två. Okej. Det är ju spännande. Ja. Där blev det en klocka. Catch. Men vadå, det blir ingen turn om du missade din catch, så det borde inte bli det för mig heller, va? Did you know that the Galadriath Gladiators won the Blood Bowl in 2470 and were always the top contenders thanks to the best Elven Blitzer to grace the pitch? Oh yeah, Jim. Everyone remembers when Lucian, the Silver Bullet Swift, played for the Gladiators. That was before the NAF collapse. However, after the collapse, he went on his own and formed the Callahir Swifts in 2501. Yeah, Jim, the Gladiators sure lost a good Blitzer. But it's just a matter of time before the richest team in Blood Bowl lures in another star for their roster. 18 sekunder kvar. Där är ju ingen. Nice dodge! Well, this player slips between the other one's hands. Yes, and yet they were clawed. No, can't you know me? You bastard! Behåller du bollen? Mm. Men varför då? Du fick inte ner mig. Jaha, man måste få ner mig. Puttade bara på mig. Did you know the first Dark Elf team featuring only Witch Elves was the Deadly Nightshades? That's right, Bob! And they made an instant impact! That's true, Jim. But sadly, due to their required ritual bloodbaths and sacrifices, they are a rare sight on the pitch nowadays. Från spelplanen där ett steg till. Det är inte bra för mig. Kommer inte kunna göra den här rundan, men jag måste ta mig därifrån. Alltså. Ja, jag har chanshopp där. Vad ska jag göra? Det är fan det jag kan göra. Nej, vad fan. Nej. Taskigt. That's one regulation clobbering. Är det stad som är gubbar på plan? 1, 2, 3... 9 har du. 10 har jag. Nej, jag har 11. En ligger ner. Det är fan ett jävla hopp. Alltså.
I really enjoy watching the Dark Elves in action. I didn't figure you as a Dark Elf fan, Jim. Not because of their stunning passing plays, Bob. Because they are pure evil. Oh, right, Jim, of course. A better role than I had on the scene, which I thought. Lite dåligt. Det var ett sånt där. Ja, det är fri gata där alltså. Frågan är... Nej, jag kör här. Ja. Åh, shit, det här är fan inte gott alltså. Låt mina spelare vara. Fucker. Nej, jag måste... Oj. Det springer dit så tillbaka igen. Japp. Jag måste leva. Okej. Du gör så, du. His nose got in the way. Yeah, otherwise he'd have got it full in the face. Men åkte jag ut eller något? Nej, nej, tänkte jag. Det kan ju vara lite farligt om man åker ut. Today's inside comes from Jaime Schnibble, coach and owner of the Goblin Lowdown Rats team. In yesterday's Spike magazine, he said that Blood Bowl was like war. Men vänta, nu. Jag har faktiskt en del på det här. Ooh, that's deep. About as deep as his team's position in the rankings. Nej. Jag måste få ner någon jävel först. Vad fan gör man nu? Jag måste... Jo, så var det. As soon as he throws his first punch, we know the opponent will be out for lunch. That's what happens when a pro crosses an amateur. Yes, splotch. Men nej, då kan jag inte kasta bollen. Ja, what the fuck? Helvete, här är alltid någonting. Did you know that the Pinkfoot Panthers went missing a few decades ago? I heard about that, Bob. What exactly happened? Well, they visited Darkseid Cowboys for a friendly match and never returned. Of course, Bob. Fan, det går ju nästan bra. Glaslivet. Så kör vi den. Dit då. En till ner. En till ner.
I think he's singing him a lullaby. Corruption is so widespread that the Referees Guild has set up rules concerning where, when, how one can accept a bribe. Under an agreement signed last season, the clubs are not allowed to offer less than the going rate. Nej, jaha, man kan inte göra så. Fan. Ja, okej, man måste blitz. Bra, man kan reglerna också. Vadå, vadå? Nej, du får bara blitza en gång, eller vad? Ja, ja, jag tänkte springa ett steg och sen slå, men det får jag inte göra. Då måste jag blitza. Ja, just det. Ja, det tänkte jag inte på. Ja, det är så. Ja, det är fan svårt att veta ibland vad man kan och inte kan göra i det här gamet. Ja, man måste testa sig fram också. Mm. Jag vet inte om det är bra eller vad det är. Ja, vad ska jag säga? Ja, helt plötsligt så är jag 7-mannaplan. Så det här då. Ja, det... Du får ju fri gata där. Det bara... Nej! Why is it that the Dark Elves enjoy the running game? Because, Jim, they like it up close and personal. Me too, Bob. That's Blood Bowl. Fan, inte blir någon turnover än nästan. En gång nu. Mina stabs funkar inte. Ska vi väl råda bort. Gud, det där finns. He sent him down for a chat with the Astro Granite. Det blir en dodge där, alltså. Vill jag inte ha. Alltså, blir det. Jag vill inte få ner den där snubben. I've heard of teams that have simply disappeared after being abandoned by their supporters. Let's say that some teams who haven't won a match for several years have been tied up by their fans and thrown into rubbish containers. It's the only way to end a downward spiral. Det är lite roligt spelare. Det är roligare så. Ja, knockdown. Smack, säger jag då. Men vad fan, jag vill ju putta ut honom. Kan jag inte göra det? Now there's one that won't be coming back in a hurry. Därifrån borde du kunna få igen det. Vadå, varifrån? Men då måste jag slå honom igen, eller vadå? Ja, precis. Det kan jag inte göra. Jag hade ju bara en blitz. Ja,
Okej, han måste, jag stod inte närmast kanten, eller gjorde det? Remember that commercial Blood Bowl fans right to boot, Bob? Oh yeah, what a great commercial, Jim. That elevated the Dragon Prince's popularity back in the early days. Right, Jim. At least that's one high elf team who knows how to play proper Blood Bowl. Jaha, men vad fan. Här blir det inget bra alls, ja. Okej. Fan, vad första man blir att du har ju så många gubbar med en bal, alltså. Fan, nej, vänta. Shit, tiden. Ja. Alltså, herregud. Jag rerollade till mig på kasten. Åh, oh, vad trött jag blir på det här. Svårt ska det vara. Jag hade ju en färdig touchdown bara jag behövde en två eller högre på träningen om jag bara hade passat sen springer. Men jag tänkte det skulle vara roligare att putta ut dig. Ja, ja. Icke så näcka. Nej. Ja, ja. Får fler chanser att köta dina spelare. Ja, titta! Tragiskt, men ja. Rugbyspelare som inte kan plocka upp en boll, liksom. Ja, det är... Okej, okay. Ja, men vad bra. Då kör vi den här igen. Jag borde spöra den här först. Incoming! Oops. Well, it is a violent sport. You remember the Blood Bowl final between the Dark Side Cowboys and the Chaos All-Stars, Bob? Oh, who doesn't, Jim? Maybe the Chaos players that got turned into slugs by illegal magic. Oh, yeah. Jag ska se, bollen ligger där och där ligger en som ligger ner. Jag måste få bort den snubben. Mm. Men då hamnar du på bollen. Vad händer nu? Flyttas den och han tar upp bollen. Då får han inte göra någonting med. Men vad i helvete, vilket jävla... Ja, det är bara för att köta den. Det enda jag är bra på verkar det som. Köta ner. What violence! Yes! It's a great spectacle! Ja, du kan ju ställa upp den där jävla spelarna, men ja, ändå. Det blir nog svårt för dig. Tror jag. Man blir irriterad på det där, alltså. Man inte har riktigt koll på vad man kan och inte kan göra. Ska vi se, jag kan ju faktiskt blitza också. Oj, vänta, jag bara måste. Förlåt. Just look at the way his feet and hands are twitching. The punch is still echoing round his body. Aha, the highborns. Ah, yes, Jim, the noblest of them all. We can expect a high-quality throwing game today. Oh, right. Well, if I fall asleep, do not wake me up. Vad fan är det som bollen? Det är den där snubben. Okej. Så. Varje jävla slag. Åh, full-blooded but perfectly legal. Ja, det är ju fan lite elakt. Men du får tillbaka några sen vid
halvtid, tycker jag. I really enjoy watching the dark elves in action. Not because of their stunning passing plays, Bob, because they are pure evil. Oh, right, of course. Nej, inte den där snubben. Två utåring. De där två, ja. Mm. Men du kan inte göra någonting med dem, eller? Du måste ha en skill för det, tror jag. Eller springa kan du inte göra. Mm. Du kan inte blocka eller något sånt, va? Nej, jag kan inte göra någonting. Ja. En kille kan spela. Och den där killen där ligger ner fortfarande, ja. Ja, nej. Det är fan inte mycket du kan göra. Jävla skit. Många spelare är kvar. En, två, tre, fyra på plan. Nej, fem. Fan i mitten, han kan inte spela sig heller. Ja, vad ska man säga? Det här var blodigt alltså, nu var det faktiskt. Ja, det blir en turnover. Fan, jag kan inte göra något. Blitzar går att göra om man ligger ner, skriver Fredrik. Så du vet. Ja, just det, om man blitzar direkt. Istället för att ställa honom upp först. Utan från det att du ligger ner så kan du blitza genom honom. Liksom. Är du med? Ja, det Ja, nu är de som inte kan ställa sig upp, de kan inte göra det. Nej, okej. Okay, okay. Om du har haft kvar den så kunde du resa på sig. Ja, okej. Då är det. Yes. Mm. Sådär, ja. Okej. Okay. Då kan Did you know that the Pinkfoot Panthers went missing a few decades ago? I heard about that, Bob. What exactly happened? Well, they visited Darkside Cowboys for a friendly match and never returned. Of course, Bob. That face job is a lot cheaper than a plastic surgeon. I don't know if he planned it, but it won't do him any harm in the looks department. Nu ska jag se om jag kan putta ut någon här. Ja, nu, titta. Ja! Oj, oj, oj. Det är en bra dag för hajen, så att säga. Så, sen kan jag göra den. Sånt jävla svagt. Så jävla svagt. Ja, nu kommer touchdownen också. Jo, nu kommer dit. Precis. Det får fri gata. Absolut. Det här är klart. Ska vi se om vi kan plocka någon typ star play points eller något. Det är ju, jag känner att det här är ganska safe. Ja, titta. Perfect catch. Nice pass. The action goes on. Why is it that the dark elves enjoy the running game, Bob? Ja. Kolla piskan. That's blood ball. Första gången jag kan säga att det är faktiskt bra för mig. Jag har gått så jävla dåligt. Jag har haft tur som fan. De andra gångerna har jag haft skitotur.
Vad, hur många har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aj. 10, jag har aldrig 11. Ja, vad fan. Nej, det är inte riktigt rättvist. Ja, det är så jävla svagt spelat av mig, så det, vad ska man säga? Look over there! Ja, some tur med casualties och sånt där. Selling big moot sandwiches in the stand. Ja, aldrig haft ner så många som äter. And so now you like big moot sandwiches? No way! A little elf? Jo, vänta, det var bra för mig, va? Men vart landar bollen? Måste den utanför? Nej, det kan inte. Jag måste ha rullat utanför så att den hamnar på min... Ja, ah, då får du boll i hand sen, tror jag. Okej, ja... Men vadå? Vad fan ska jag göra? Typ... Vad du får göra? Ja, precis. Ja, det är du som får flytta runt den här spelaren lite grann. Okej. Okay. Fine. Jaha, det fortsätter. Nej, nu tittar jag inte noga. Oj, där blitzade du. Ja, jag vet. Och sen fick jag ju två röda tärningar, så jag klickade. Klickade istället för att klicka bort. Hänger du med? Hade, ja, okay. Men det hade tur i och för sig, för att du blev ändå defender push där. Så du kan köra. Ja, vänta, jag kan köra en both down. Och jag har block. Kolla, obädlig hör. Du har jävla otur med det där, alltså. Blood Bowl annals are littered with the stories of teams who've gone bust with crippling deaths. And with the cost of doping and bribery on the rise, the problem won't be going away. Kan man resigna? Kan man lägga sig? Jag vet inte. Reminds me of when I took Griff to bits in the 91 final against Reichland. Oh yeah, you need captain. Jag har ingenting för mig, så det är bara bra. Vad rör du roller då, eller? Vad säger du? Eller... jag lyckas inte ta bollen, men det betyder att jag kan låta en annan spelare spela och hämta den istället. Så det är inte mig emot. Men det är ingen turnover då, om du missar att ta upp bollen? Nej, inte i det här läget. Inte om det är att du tappar den till mig, så att säga. Aha, okej. Okay. Turnover om vi misslyckas. Verkar det som, det vet jag. Kan det bara bli halvtid? Så kan man få ta upp lite pubbar. Så här kan jag ta upp bollen. Sådär. Ja, det tog ju alla jävla. Doping is really endemic in this sport. Isn't it written into the game rules? That's the sort of technical that costs you the game. Good hand skills. The ball is caught. Tragiskt. Vem hade bollen då? Fick jag bollen ändå, eller? Ja. Till slut. Herregud. Två spelare som inte ens kan ta upp bollen. Bägge hade block i och för sig. Coolt. Just det, där måste man komma ihåg. Det där glömmer jag alltid. Okay. Ja, då får du fortsätta. Men du når inte... spela med bollen. Du andra sin är inte viktigast i det här läget. Det är väl egentligen att försöka ställa upp någon form av försvar.
jag. Men du har inte ett roligt läge. Nej, jag har inte det. Jag fattar inte varför han tål det här. Did you know the first Dark Elf team featuring only witch elves was the Deadly Nightshades? That's right, Bob, and they made an instant impact. That's true, Jim. Oh. But sadly, due to their required ritual bloodbaths and sacrifices, they are a rare sight on the pitch nowadays. Yes, I remember attending one of those bathing sessions. Oh. Det är roligt att jag fick mercenaries, eller? Gillar jag. Det är snart slut på rundan ändå, alltså. Eller på halvleken. Don't forget, children, don't try and do this at home. Remember, these are seasoned professionals. Jag älskar mina assassins. Fan, vad jag gillar dem. De är grymma. Och det är liksom ingen utvisad heller. Nej. Det är så sjukt, alltså. Jag tycker det är bra så fan. Så måste vi börja göra liksom där, va? Nej. Reroll. Fan också. Aha, the High Lord. Ja, är det? Yes, Jim, the noblest of them all. Just, fan, då hinner jag inte göra en touchdown. Oh, right. Well, if I fall asleep, do not wake me up. Ah. Tom, fan. Nu är blitzen kvar. Jag slog igen liksom. Nej, läsa loggen. Jävla loggen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh my god. Åh, det här är fan roligt. The second half will soon be underway. Well, no doubt, too soon for some of the badly injured players. Meshur. Meshur. Är det din gubbe eller min gubbe? Det är så min. Du har ju döpt alla dina till någonting. Där är han, Mesha. Jävla hero, alltså. Jaha, vad gör jag med det här, då? Det är jag som ska kicka off, säger vi. Du har 4 spelare på plan, vet du? We don't see much of the heroes of lore these days. I don't know. For the spectators who aren't aware, the heroes of lore hope to show the world a better way by honest, strategic play on the pitch. It's probably a good thing we don't see that. Ja, men sjukt för dig, alltså. Åh, Halftime har varit, va? Ja. Ja, då kommer vi inte ut för nästa match. Om de inte blev alltså badly hurt. Mm. Alltså, du har ju fan... Det är många som badly hurt ju. Ja,
Aj, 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 aj. Men du får mercenaries istället. Om det är någon tröst. Jaha, jag ska skriva accept. Sorry. Ja. Jag väntar på dig liksom. And they're off! Vi ser vad det blir. Bla bla bla, du vinner någonting. Nej, du fick en extra jävla reroll. Igen. Just det, nu har vi nya rerolls. It's not gonna save you. Just look at the fans. They're red hot. A majority of supporters reckon that the league should take measures to prevent a small minority of peaceful fans from watching a match from the terraces. They've got a point. If they don't want to join in the fun, they might as well stay home and watch it on cable vision. Good recovery. Ja, titta. Jag måste kolla om hon får star play points för. Det här kommer jag aldrig gå så att... Nej, det blir nog svårt. Jag vill inte vara sån. Vi är fyra spelare så kommer det vara svårt för dig att göra en touchdown. Just say it. Ingenting omöjligt. Ja, exakt. Jag vill försöka springa förbi eller något. Aj, aj. Men nu. Aha. Shadow. Slog jag dig? This player was really strong. Do you think they have some troll blood? Should I re-roll it? Mm, could be. Or maybe his opponent shouldn't speak that way about the family. He didn't react fast enough there. No. To be effective, you've got to get your retaliation in first. I'm a dude. Nice, nice. Jag älskar mina jävla sassi. Nej, vad är det här? Jaha, vad jag? Okej. Okej, ja. Om man går och GG liksom, det behöver inte spela med. Every now and again, Blood Bowl throws up a real mixed bag of a team. Like the Motley Horde. It's made up of a bunch of misfits. Yeah, can't be easy to coach those cast-offs every day of the week. Det där är blitzen. Så vi börjar med att ställa upp linemanen där. Sen blitzar vi med honom. Så ja. Ouch! That punch knocked his teeth down his throat! Yes, bollen kom till mig. Klockrent. Now this player just needs to survive. The ball went straight into his hands. Snyggt. Great pass. Textbook stuff. Och så springer vi. Kvar. Katten hade nere. Jaha, vad fan. Ja, jag är kvar. Hade nere. Micka. Ja. What? Right on the schmuzzle. He'll have a bit of trouble blowing his nose from now on. That the Galadriev Gladiators won the Blood Bowl in 2470 and were always the top contenders thanks to the best Elven blitzer to grace the pitch. Oh yeah, Jim. Everyone remembers when Lucian the Silver Bullet Swift played. Hey! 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 The NAF collapse. However, after the collapse, he went on his own and formed the Callahir Swifts in 2501. Yeah, Jim, the Gladiators sure lost a good blitzer. But it's just a matter of time before the richest team in Blood Bowl was in another star for their roster. Ah, sådär ja.
Oh, both of them. Oh. Down and quite stunned, apparently. Oh, a few slaps in the face and anybody can wake up instantly. Det ligger bollen där. Det är bra. Det är bra, tycker jag. Vänta, nu ska vi göra så här också. Skadad också. Fan, han har gjort det är hela laget. Det är precis, hur fan kan det bli så? Är det någon som står kvar? Ja, där är det. Han ska också ner. Alltså, hur... Ja, hur kan det vara möjligt? Ja. Mm, okej. Okay. Jag måste göra det här först. You remember the Blood Bowl final between the Dark Side Cowboys and Chaos All-Stars, Bob? Är det för att du kör för att göra mer strength? Har jag mer strength eller? Jag tänker att du kommer till en man. Men du är också mer strength också. Nu ska vi se. Den där skiter vi. Jag har en spelare kvar. Mm. Han kanske är en riktig hero. Sådär. Good hand skills. The ball is caught. Technically, that was a perfect catch. Ja, de tycker att jag har flyt i chatten. Jag kan inte annat än hålla med faktiskt. Jag har en jävla flyt. If it wasn't for the blood flowing from his nose and mouth, nej, till it is it. Du kan inte ställa honom upp i alla fall så det blir min tur igen. Package has been delivered, but it is yet to be shipped to the final recipient. So, nu gör vi slut. Delivery is within stunning reach. That could be the tipping point of the match. Yeah, that touchdown might just give them the cushion that allows them to cruise to victory. Nu går det att liksom ge, alltså, att skita matchen mot Jensen. Du har ju vunnit för dem, det är bra, man behöver inte spela klart. Ja, alltså det går ju att köra abandon match. Ja. Jag vet inte hur det funkar. Fråga dem i chatten bara hur det funkar. Ja, det gör det i alla fall. Jag gör det. Ja, alltså, jag vill ju gärna spela så att jag får mina star player points för att jag gör det. Men jag förstår det absolut. Ah, okej, okay, men förlorar du på det så tänker jag att du gör det. Nej, ja, nej, det är inte. Fan, det är kvar fyra runder liksom. Jag har två gubbar. En fråga bara. Ja, kvar med Skype. Inte bän om du ryker alla SPP, säger Fredrik. Så att, nej, okay. Helst inte. Ah, alltså, okay. Det var orättvist. Så de andra får SPP. Ja, ah, okej, okay, men då gör jag så. Och är du också i och för sig. Vad har du nu, två spelare eller? Ja. Det är så. Oj, det är bara... Ja, men vi kör nu. Så ja. Du kan köra lite snabbare. Två snabba här då. Ja. Får jag köra. The ball goes skyward and the match is on. Bägge får en extra reroll. Kick off table. Ja, vad ska man med? Där är ju kört också. Det är rätt hopp där. Det finns inte så många alternativ liksom. Nej. Där kommer det smälla oavsett hur. Men du kan ju försöka passa på och göra lite passare något för att få lite star player points. Wizards have not always been able to cast spells safely from behind the sidelines.
Were you playing at the time in an Albion League? A second division that prohibited spellcasting from off the pitch? Oh, yes. They were great times. I remember fans traveling to games just to see how well Wizards stood up to the mad charge of a raving Blood Bowl star. The noise created by a sizzling fireball, followed by the characteristic sound of the snap of a wizard's neck. Helt jävla underbart det där, måste jag säga. Alltså. Det är hur jävla roligt som helst. Att det går så här bra, alltså. Det är helt galet. Alltså hur, varför skadades mina spelare så mycket för att vinna? Alltså, vad är anledningen? Alltså, man vill ju lära sig. Finns något man kan? Ja, det är nästan bäst att prata med de som kan det där bättre. Alltså. Du, okej, du vet inte. Du bara jävla typ. Ja, jag bara flyt alltså. Absolut. Det känner jag helt fullt. He's got a hand to the ball. Yeah, now he's looking around for support. It's in the pocket. Or should I say in the hands? Nu just det, så hade hon sprungit, tack. Men då kan jag i alla fall lägga lite försvar här. The Blood Bowl annals are littered with the stories of teams who've gone bust with crippling debts. And with the cost of doping and bribery on the rise, the problem won't be going away. Åh, där får han smäll också. Yep, upside down. That's one way to look at things. Hey, bonus. Hi. Ah, han kommer inte upp nästa. Eller? Nej, jag får inte runda nu. Så. Nu kan till runda. Annars blir det riktigt. Men undrar vad som händer om jag stabbar den här killen. Jag måste bara prova. Förlåt. This player needs some time to get his senses back. Ja, så. Du får ligga runda till då. Nej, jag kan ändra det här nu. Så. This player is worth his pay. Brilliant pass. As you say, good job. You're not far from the line now. This is turning into an exhibition match. Efficient and experienced professionals versus unskilled, disorganized amateurs. Jag borde fundera på att jag gör den här matchen. Oh, kolla min heta cheerleaders. Det är så jävla skönt. En ställde sig. Vi har två spelare på. Känns det bra? En så stark. Mm. Jo, visst. Whatever. Sure. Remember that commercial Blood Bowl fans, right to boot, Bob? Oh, complex logistical again. That elevated the Dragon Prince's popularity back in the early days. Right, Jim. At least that's one high elf team who knows how to play proper Blood Bowl. Aye, på mitt lag. Jaha, ja, just det, jag är dem. The ball's in play. Vad visar jag gå för? Ja, fan, sparkar alltid utanför, eller? Nej. Det är kick-off. Här, kick-off. Okay. Det blir alltid någon event när man kickar off. Ah, okay. För slumpmässigt för det blir. Du ser vart bollen landar. Ja, Men vänta, vadå? Får jag springa och ta bollen nu, eller? Nej, du måste placera ut dina spelare lite kanske. Typ en ruta, eller? Nej. Tom, fan. Springer tar en egen boll. Fan, vad coolt. What the fuck? Yeah.
så, då har jag boxat in dina spelare. Yep, the ball is catched. They say this player has the hands of a strangler, but knows how to use them for other things for sure. Kom igen, va? Ja. Nej, fixa inte. Pia Holm, alltså. Stupa, stupa. Look, Bob, they are almost too proud to get their outfits dirty. Still, they achieve the impossible at times, Jim. What's so difficult throwing a ball? I want to see more action. Mm-hmm. This player has opened the slapping box and gives rather generously. Oh my god. Han har mage också. Det vill jag säga att... Eller... Great pass and touch! He didn't tremble. Brilliant pass! As you say, good job. Hade jag haft det läget, då hade jag fått sälla otyp med en rerolls på den där som du spelar. The bench seems to be in two minds about what to do about the player lying prone on the pitch. Yeah, they don't know whether to send on a stretcher or a coffee. Ah, that should be part of a catching masterclass. Så, och så kör vi en touch. Look, ready to score. Another touch. Widen the gap between the two teams. More like a chasm than a gap. Men det här är sista rundan. Så. Nu är tre tillbaka. Lilla Norrland. Nej, men titta. Vad fan. Spör på dem hårdare nästan. P-håll upp till dig nu. There was a time when the colleges of magic hadn't yet ruled on limiting wizard assistance to teams. Who could forget the infamous 2472 Quagmire incident when rampant spellcasting caused the entire Bright Crusader state to sink into the earth? Nobody could tell them that. People were blinded for miles around the stadium. Typiskt. Ja, det är fantastiskt. Vad ska jag göra liksom? Jag du måste ju chansa, du kan ju liksom inte. Men varför stod det? Just det, det var en till runda, det var en right. Därför. Ja. Nej, men titta. Det gillar vi inte. Nej, här får du ju knuffa mig då. Ja, nu får jag. Nu får jag en till chans då. Då smäller det. Nu smäller det. Smack. Lilla Norrland då. Looks like there was some bad blood between those two, hey Bob? Yeah, Jim. Something to do with swapped body parts. Där är man blitzar. Sassan. The high elf throwers are said to be the best throwers to grace the Blood Bowl pitch. Apparently they start at a very early age, as young as 70 years old. Sir, how come it takes them so long to become a full-fledged Blood Bowl player? Well, Jim, to successfully pass their trials, they must perfect their hairdos. Ah, that explains why so many of them never make it to the big game. Jag får en känsla av att det kommer vankas stryk på han som ligger. Tror du det? Pia Holm som var där också.
Blood Bowl players are getting more like their Albion League cousins every day. That wasn't a light touch. That, that was a solid chop to the back of the neck. Stackars Krake. Okay. So. You think you'll be able to get up after that blow, Jim? Oh, yes. He's not the sort to stay down. Seems like he tried to pick something up, but it wasn't the ball. Maybe they have a good point. Fan, how much I can do this round, man. Yeah, eller? Fiffigt. Öppet mål. Det är ingen blick. Oh, fan, han är spelat in här. I really enjoy watching the Dark Elves in action. I didn't figure you were a Dark Elf fan, Jim. Jävla otur du har, alltså. Det är skönt. Ingenting för dig. Because they are pure evil. Oh, right, Jim, of course. And a game as physical as this, the player is really in the right place. Exactly. It's really ugly. They can start to move forward. Perfect catch. Snyggt. He's winding back his arm. Bang! On target. Springer ju väl då. Fumla med bollen. Nej. Det vore ju dumt. A player is being trampled into the pitch and the crowd are laughing it up. I hope you like it. Ja, bra spelat. Kan man inte säga någonting om det. Well, the game is over. Tack så mycket. That match certainly went down well. Just look at the mark it got. What did you expect? It had everything. Do these guys do any training? Or do they spend their days home knitting? Who knows what they did, but they were definitely not in the same class as the opposition. There can be no excuse. Nej, det är bara en som missar nästa match. I'm not sure that comment will come across as you meant it to sound. Somebody should tell these guys that there are two halves to a pitch. Perhaps there was some form of illegal... Jag har en, två, tre, fyra som levlar. Coolt. Ja, jag ska stänga streamen också. Ja.